Du, Mats, jag tyckte du var väldigt bra där inne. Kul. Ja, jag tyckte du var väldigt lugn och trygg och kände som att du har erfarenheten, så att säga. Mm. Det har du. Det kan man nog säga, jag har hållit på ett tag. Ja, exakt. Kände du att du fick chansen att förmedla att KD ändå är ungt och fräscht? Jag tycker det. Vi har en häftig partiledare, Göran Hägglund. Mm. Han är en av Sveriges mest roliga ministrar och partiledare. Ja, absolut. Och, du har väl hans iPhone-app? Där du kan klicka på han och lyssna på hans... Och han säger, vad säger han då? Ja, han säger allt möjligt. Nej, jag bara rekommenderar att gå in, skaffa den. Absolut. Gå in på App Store och hämta Göran Hägglund. För att annars så är det ju många som tänker KD och så pensionärer. Ja, det kan man ju göra. Men Kristdemokraterna, vi har ett av de största ungdomsförbunden faktiskt. Och har väldigt många unga väljare som strömmar till vårt ungdomsförbund. Det är hemskt kul. Men du, jag tänkte på en grej där med provanställning. Mm. Jag som är ung då, tror du att jag gärna skulle vilja vara provanställd i 12 månader och visa vad jag går för istället för i 6 månader och visa vad jag går för och sen vara tills vidare anställd? Jag har varit ute och träffat ganska många företagare både igår och i förrgår. Och det här är ett förslag som de verkligen säger att det vore jättebra för att företagare, då har man företagare för att då har man chans. Men jag då som jo, men risken är annars att efter 6 månader så är det allt för många som får sluta för att man vet inte. Men då är det ju bättre det att sluta efter 6 månader och gå vidare till något annat där jag får vara kvar istället för att man tar in nya bara på en och ett års basis hela tiden. Så kan det ju bli. Ja, men jag tror alltså att det här är ett väldigt attraktivt förslag både för ungdomar och företagare att du har chans att ha en provanställning tills du ser om man trivs med varandra, tills du ser om den orderökning, om den orderökning som du har fått till exempel är hållbar eller tillfällig. Jag tror att det där är en väldigt bra sak. Det ökar förutsättningen för ungdomar att faktiskt få en fast anställning i slutändan. Fast jag tror att man kan få det efter 6 månader. Men i alla fall, en annan sak som de ungdomar att göra, skateboards. Vad är din relation till det? Ja, jag har ingen speciell relation till det. Jag antar att du ska gå tillbaka till någon motion från ungdomsförbundstiden. Du ville förbjuda det. Nej, jag ville inte förbjuda det. Utan det var en kongress på ungdomsförbundet som kom fram till detta. De är nu betydligt klokare än vad de var då. Jag var själv till exempel total kärnkraftsmotståndare på den tiden. Mm. Det har jag kommit fram till att det var förlegat. Har du kommit fram till att skateboard är roligt? Ja, det tycker jag. Jag har barn som har verkligen åkt skateboard. Så att, jag har ingenting emot det. Nej, okej. Absolut inte. Jag tror många tänker så här att man måste vara kristen när man är kristdemokrat. Ja. Så är det väl, eller? Så är det inte. Vi har ju människor av alla trosinriktningar. Vi har folk som är muslimer, som är av judisk tro och som är kristna och sådana men som är ateister. Jo, vet du vad det beror på? Det riktar ju till en religion. Nej, det vi säger är att de värderingar som finns i kristendomen där alla människors lika värde, att vi har den här, det här jordhotet till låns, vi ska vårda det så att det räcker för alla i framtiden. Det är värderingar som är universella och som kommer ifrån den kristna idétraditionen. Och de vill vi lägga till grund för vår politik. Det har ingenting med tro att göra. Kristdemokraterna är ett icke-konfessionellt parti. Att vi har gjort det man ska göra är att man ska gilla vårt program. Då är man jättevälkommen att engagera sig.